Ja, välkommen hit till presskonferensen efter matchen Frölunda-HV71. En match som Frölunda vinner med 3-0. Och ja, börjar med dig Niklas. Premiären avklarad. Vad säger du om matchen här ikväll? Den hade vi velat ha en bättre utgång på naturligtvis. Vi tycker vi ser stela ut, lite anspända från början. Vi tappar ju vår struktur på grund av att vi stirrar på lite fel situationer och vi fastnar i våra åkningar. Så att vi hanterar inte premiären på bästa sätt, men samtidigt kommer vi tillbaka lite. Vi jobbar oss in i matchen på spelmässiga manövrar, men vi på de individuella prestationerna är vi inte riktigt där idag. Vi klarar inte riktigt då. Och svara upp mot Frölundas individuella prestationer, så att där tappar vi matchen lite. Sen handlar det om lyckas eller misslyckas i powerplay och boxplay då, naturligtvis. Vi får inte med oss det momentumet i andra perioden när vi får ett par powerplay med oss som vi verkligen hade behövt och sätta dem på bortaplan för att få momentum och få energin i gruppen igen. Så att jag tycker ändå vi försöker i sista. Vi skapat på bra målchanser, men det kommer ner till det här att vi måste leverera i de heta momenten offensivt. Frågor? Vi tappade lite pucktempo tycker jag. Vi höll i pucken lite länge och vi höll oss inte riktigt den planen vi har satt upp. Vi försökte lite andra saker, men ja, beslutsamheten där också. Vi väntade någon sekund för länge innan vi tog våra beslut, och där genomspelade Frölunda ett bra PK också, så att vi ja, nej, det var väl det, men just beslutsamheten och pucktempot där. Ja, en del naturligtvis, men jag tycker inte det är där vi föll på idag. Vi har 10 andra skickliga gubbar som kan spela powerplay just nu också, så att det var inte det, utan det var besluten hos individerna idag där, i det läget där, så. Ja, precis, det var väl det jag skulle svara ungefär. Nej, men jag såg inte det heller komma riktigt. Vi får några puckstudsar i början mot oss där som inte riktigt gynnar oss, och spred sig lite orolighet där i de första bytena. Så att, ja, nej, jag kan inte svara på det. Går vi till dig, Roger. Som sagt, premiären avklarad, 3-0. Vad säger du? Ja, jag låg och funderade hur skulle jag vilja att en premiär ser ut för att man liksom ska vara nöjd när man startar en resa med ett nytt lag. Och låg och funderade på det igår kväll lite grann. Att jag önskade att vi skulle se 4 kedjor som sitter ihop, som jobbar stenhårt för varandra, som också vill spela med puck och jobbar hårt över hela banan. Jag önskade att jag skulle se 7 backar som får stopp i spelet och leverera bra spelvändningar. Jag låg och önskade om att vi skulle komma ut och vinna kamper och kunna spela fysiskt trots de här nya direktiven som vi spelar med i SHL. Låg också där och drömde på kvällen om att PK:t skulle se tätt och tajt ut och uppoffrande ut, och att vara powerplay, att båda enheterna skulle få leverera. Att målvakten skulle få hålla nollan och att domarna skulle låta oss spela. Att de inte skulle leta utvisningar utan ta de utvisningar som är uppenbara och sen låta lagen spela. Och det är ganska sällan man ligger och dagdrömmer så där som tränare. Och jag kommer inte fara iväg. Det är bara en match och vi har ett maraton framför oss. Men det är jävligt sällan man kan sätta check på alla de punkterna. För att jag är oerhört nöjd med insatsen idag, hur laget känns connectade till varandra, att de verkligen spelar för varandra och spelar tillsammans där ute. Det var lite tveksamma i början i vissa situationer, sen tycker jag ju längre matchen går ju mer börjar vi se ut som en enhet där ute, så väldigt nöjd med mycket, för det brukar vara lite nerver också i en premiär, att det är ett bra tecken att laget kan se så bestämda ut så här tidigt. Frågor? Nej, men han blir bättre hela tiden där i sin roll i powerplay och börjar se mer och mer avslappnad ut. Och han ser fantastisk ut på träning. Det har inte ni fått se, men det har jag följt hela försäsongen egentligen och hela sommaren. Så att han tar steg hela tiden. Din kapten tyckte att han önskade att ni hade skapat lite mer. Vad har han sett för match då? Nej, jag vet inte. Vi måste respektera. Jag tror HV är ett förväntat topplag och har ett
väldigt, väldigt bra lag, så önskar man att man ska skapa ännu mer, för jag tror att vi har ganska stort övertag på målchanserna när vi stänger det här, så tror jag vi kanske gapar efter för mycket. Vi måste vara ödmjuka och inse att vi möter ett väldigt bra lag idag. Hur är det att jobba med unga spelare igen då? Ja, men det är kul. Jag kommer ihåg där förr i tiden så gjorde jag det, Hans. Jag hade ju, var till och med så tokig att jag fick hålla på med ett juniorlandslag, och nu har jag hållit på med gubbar ett tag, så det var väldigt, väldigt roligt. Ja, de trivs för bra, de här gamla gubbarna. Så. Men hur är det? Alltså, 7 spelare idag, 20 år eller yngre? Ja, men de ger oss ju liv. De ger oss energi, och de kommer till rinken varje dag och vill bli bättre. Och jag tror det är precis det våra veteranspelare behöver. Att vi har nästan en junior i varje kedja, och vi har en ung back i varje backpar. Att de kommer in och törstar efter kunskap, och de här äldre rycks med och kan hjälpa dem lite grann med rutinen. Så jag är jättenöjd hur våra unga spelare har fått in lite energi i laget, men också höjer våran skicklighet. Ser man Kalle Henriksson idag, så han ju, alla pratar om Lukas, men Kalle Henriksson ska jag kunna prata om i flera dagar. Jag tycker han är fantastisk där ute, till exempel. Du brukar också nämna Linus Nässén. Ja. Som en framtida... Ja, det hade varit kul om han hade fått göra ett mål också idag. Har du inte checkat på den? Ja, just det. Nej, men han är grym, Linus. Han är en oerhörd lagspelare och kommer från den här unga generationen och kommer in med alla de kvaliteter och karaktärsdragen som vi ser bland den äldre generationens spelare. Så han smälter ju in och blir respekterad och accepterad i gruppen på ett otroligt sätt. Och jättekul att han får kliva fram här första match. Okej, ska vi nöja oss där för idag? Tackar vi Niklas och Roger. Tack så mycket. Short process. Yes, yes.